fostrat. Vi dundrar lång och kort eller? Ja. Jag har flash race som vill dundra långer. Första du lång? Ja. En lång. En kort, kort, uppe kort, uppe kort, uppe kort. Jag tar bomben lång. Kan vara bil, kan vara bil. En close korta, jag löser om ett mid. Kort, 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 kort. Två sätter. På mig alltså. Jävlott alltså. Två kort. Jolo! Då går va. Två kort. Kort på den låg. Två kort. Plant alltså. Ja, köpa bara. Lär vi näcka? Ja, jag kör hem. Du kan lasha alltså. Galil känns jävla fattigt alltså. Det är faktiskt ganska bra på den här kartan som är lite long range. Jag hoppar ner och smokar middag där. Jag har inte råd med Galil armor. Nej, vi hade längre om man inte får frälla. Pika mid. Pika mid. Men vad fan var det där? Steps in i UG eller låga. Är det? Ja. Korta close. Semi. Jag kan... Ja, det är smokat där. En lång. Vad sa du? Nej, det var ingen. Jag kan smoka mitt i ben, vi ska... Fejka mitt i ben typ och köra kort. Oh. Eller kör vi mitt i ben också, men... Ja, det kan vi. Jag lägger mitt i ben nu. En till ute. Fan vad snäck. Han sitter fucking scout mot bak. Okay. Nu har vi inte råd en dag. Nej, eller va? Vi köpte ju förra. Nej, vi sa att vi skulle köra kalash. Nej, vi köpte ju förra. Jag sa ju till mig. Galil känns jävla fattigt när han köpte den. Ja, jag tror det. Men han sa ju att vi köra kalash. Uppe kort. Där vi går. Vinkad kort då. Två gånger. Lång push också. Gjorde en helt jävla fjärde. En kort. Klars kort. Lite tillbaka min Galil. Klars kort och med platta. Tre mid, what the fuck? Jag hade bombbots, sorry. Nice, jag ser några. Nej, det var fan inte. What? Åh, det där var galet om det var det sista. Nice, jag try. Alltså, jag trodde verkligen eftersom vi sa att vi ville ha kalasch. Nej. Vi köpte, så alla köpte ju spawn. Jag trodde du såg det. Nej, jag fattade ingenting. Jag lyssnade bara på vad ni sa. Du har köpt en Galil och därför han sa Galil känns så jävla fattigt. Ja, det var därför jag tänkte att han inte ville köpa det nu. För att han ville ha kalaschen. Han var peak mid, eller kan vara inne mid. Han scout, eller även om han gör i mid. Jag blir inne mid, död. Ja, skit. Nice. Det är så jävla vitt. CP-hora i mid, CP-dörr. Fan, det är fucking CP-bög, CP-huvudet. Det är ingen kort. Close mid där av, ligger en av i suisen. Smokey, CP. Han kan jobba upp där vi... Jag tror de är mot A, Robin, så du får nog trycka på eller någonting, backstabba lite eller? Jag vet, jag vet. Det är ju på A, så. Backstabba dem i CT bara. Kan väl ha ett fortfarande. Ser ingen med.
Smyg på er bara så har du dem i ryggen. Långa. Kan vara kort. Först kort. Ja, kort. Ingen sätt. Ja, dåligt. Holy moly! Det är jävla vitt. Fan också! Hej med lång. Lägger bomben så springer jag låga och brukar gå in där då. En mid. Ja. Två över. Tre över, eller samma snabb. Kan man pusha ugen nu, Rez? Kan man pusha ugen? Nej, det är lugnt, det är lugnt. Jag har lagt ljus i ett smock. Du har en sight. En är close, close. Dömt. En till, ett smock. In Xbox. Död, en till Xbox, mid dörrar. Sista mid också, kommer vi se vid rot. Nej, han hoppar Xbox. Xbox uppe. Ja. Yeah. Kolla på mid dörr. Och ligger en av i mid. Nice. Nice. Kallar du på av. Bra skit. Bättre spår. Okay. Kan någon kasta en lavang? Jag dubbelflashar lång bara. Och så kör vi beten. Res pickar med, ni andra går B. Jag flashar lång. Du lightar lite piano eller? Ja, chill lite. Jag har ingen info på nedre. Färdig nu. Om det går. En korsask typ. Att den är det. En och B. Va? Han var inte. Kan vara en jävla smästans. Det var en av inte. Så lätt var det att lura dem. Ja, jag kom. Tänk på att du har kannen sen, Robin. Ja. Är det? Är det? Nej, det var ingen. Jag ljog. Jo, åter. Nere? Nej, lower. Han är close. Jag baitar bara, baitar bara. Han blev nejdad i fucking röven. Jag har ingen aning. Ser inte någon sån. Säger bara. Bra skit. 5v5, ingen... Ah, okej, okay, ja, där var en där. Oh, uppe! Tesman. Jag lade Jinx, jag drar på sjukrunda, ingen dör. Jag hann inte säga klart meningen innan var doink. Så jävla tråkigt. All hell breaks loose, hela jävla rundan var fan efter bomben sprängs. Ja. Oh. Bra skit alltså. En över, två över, tre över. Kan vara push, kan vara push, de sprang tillbaka två. De håller på i mitt och separ ur för att de är separ. En lång, en lång. Korta, två middag, korta. Lång. Den är korta. Nice. 3 mot 3. Slått mitt ut till vänster. En till. Ja, oh, en till vänster. Nice. Jag lägger mitt i B. Jag springer på CV som en idiot. Vänta för kort. Jote. Tog inte den eller någonting. Nice. Very good. Ja, vad ringer han? Scout. Easy gaming. Hotar de? Hotar de? Jag kan droppa om någon fattig jag lägger. Jote. Ta den där istället för skeriffen. Ja. Se om man kan molla
på hans barn. I konsoler, ambassadon. Hotar dem, hotar dem. Mokan börjar där. Tänk inte picka. Ingen av Wajda eller fikat. Han är lite lång. Jag tror att han har typ AV-fönster eller någonting. Mid, eller close, be close. Kanske kort. Kör mitt B då. Ja, gör det. En inne B alltså. Kan vara push lång. Han är typ bilen, han borde vara bilen. Utanför team. Kommer. Close. Homosexuell alltså. Jag sitter av i tunnel och pik ner på dig. Ja, oh, kiosk alltså. Fan, där måste vi gå med traders. Så har vi hela rundan. E94K. Jag droppar över. Ja, ty. En över. Ducka över, röst, ducka. Duck. Nej, ingen där. Varför jag på hörn, eller? Ja. Bort ut, över. Jag vet. AV site. Flashbang out. Throwing fire. Throwing smoke. Site av. Se att nere. Vi har lurkar in B. Är ni smoken? Smoken Gandalf. Gandalf. Vi kör en Tech 9 upp kort. Ja. Yeah. Jag smokar Xbox, han kommer pika kort med AVP. Vi flashar upp honom och så väntar på att se vi smokar landar bara. Trycker vi alla kort. Kan vi spara en smoke och lägga den kort på site. Ifall långjannen inte har dött. AV med. Nice. Pramp, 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 pramp. Bra. Planta safe. Den var set. Ja, nu, jag har ingen. Jag har ingen. Du har AK. Ja, det. Kortan. Jag är vit. Kort. Och fattar om mollon. Kortan. Nice. Kort i tiden. Kort sista. Nej. Nej. Oh. Han hittade inte bomben. Nice. Bra skit. Riktigt bra skit. Det här är en riktigt bra skit. Gå smidigare. Nedrycker, om man inte vill lådan på ena sidan. Yeah. Nedre, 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 nedre.
för lång push. Är du på B? Ja. Yeah. Trycka A eller ska vi ta en bomb? En mid också, trycka A, trycka A. Ja, det är... Två bomber lägger mot B. Ja, det är kanske. Han har inte bomb. Nu har han bomb. Jag är död. What? Reflexer. Vad är det sista? Sista är B. Nice. Bra jobb. Mycket bra. Jag trodde jag hade typ 10 HP, jag hade 73. Det känns som att han träffar mig 40 gånger med sin jävla MP9 i tunnel. Jag kan ta en A-call. Han lower fick åka. Oh ja. Han över. Push mid, taggad tror jag. En mot pit, en mot pit. Ut i CV. Kobe! En lång push också. Två stycken på AB, två på B. Jag spawnar. Ja. Oh. Nej, nej. Nu kör vi. Jag tycker skriffen lång. Jag har vid MLB och RAS. Håller kort från mid typ. Yes. Från mid. Hotar dem, hotar dem. Hot. Let's go. Använd troll i action. En sån där elektricitetspapel också. Flash lång. Där B. Mycket B. Han är grinn. Fake long. Han fake B känns som. Ja, jag tror det är fake long. Alltså. Nedre steps, mycket nedre steps. Okay. Kommer de kort? Jag går nu med RAS. Ut i midden. Bra skit. Kan komma kort, kan komma kort nu. Ja. Upp kort, upp kort, upp kort. Ja. Kort. Mygel små. Men jävla särhuvud alltså. Tre är kort. Ja, 99 minus, jag mår dåligt. Helvete, dö bara. Jävla problem alltså. Vad fan är det som händer? Det är kaos överallt. Arvida kaos först på B. Jag har ett stått kvar. Jag måste gå hämta av. Jag har ett HP kvar. Fyra bullar, Arvid. Båda där! What the fuck? Eller? Var det ett liv? Sälj mig nu, alltså gå inte in först. Alltså sälj sönder mig alltså på det här. Båda inne på. Båda där. Kit ligger längst in på två. Oh, en bil. Bil och RAS har 40 gånger om vi går in. RAS går in först, sälj honom. Åh, oh, det är sant, det är sant. Sorry. Ja, det är han då. Det är lättare om jag bara hoppar in och så skjuter båda på mig så vet vi. Okej, jag är höger, vänster eller sight och pelar eller vad det är liksom. Agreed. En mid. Tvåga. Kort. En till kort. Ut mid. Antispawn. En mörka. Nej men. De är inne i B. Han tänker inte bra. Två inne i B i alla fall. Det borde vara någon lång. Kanske inte. Jag försöker bara ta tillbaka 10 kill. Yeah. Båda B. Jag försöker bara deala en sån. Tre kvar. Ja, tre kvar. Pip-pop. Bil. Men Jesus fucking Christ, vad är det för jävla snigel alltså? Helt sned. Kommer mid.
Ja, då kan man träffa. Eller truck mid. Kika bedare då. Han är close bedare. Se på. Nej. Vad fan? Jag får 94 på honom. Så jag orkar inte. Jag får alltid 90% damage på folk. Nigel. Jävla spel alltså. Jag träffade inte ens i fönster. Jag gjorde typ 19 i 1 när han kom ut. Han var redan låg. Fick han. Högt. Bort Gary. Nej, han såg mig gå in alltså. Fy fan vad tråkigt. Starvis. Ah! Nu mår du skit. En till. Långhus. Sista långhus. Bomb. Topp med. Flash upp. Lord, ja. Lord. Nice. Lägg av där. Här. Nej, det är galle. Knas. Ja. Du är fucking CP-skammad. Nej, det dog 35 bullies istället för 20. Ja, oh, men nej, fy fan för Galil. Alltså. Jag ska aldrig medvetet plocka upp en Galil. Jag plockar hellre på fucking Mac 10. Bra. Nice, sheriffen. Det är mycket, mycket B-hus. B-hus? Vad heter det? Tunnel. Två stycken helt ned, tror jag, till lågan. Nej, ingen låga. Ser ingen close to us. Nej. De är B-myglar alltså. De är B-myglar, 100%. Om de är inte typ myglar utanför lång. Jag kollar hela mid var clear. Ser ingen nere. Ska jag flasha igen det eller konstigt? Men... Nej. Jag vet inte hur många som står där inne. Det var två pers nyss. Ja, det är 17 grabbar alltså. Long steps. Mm, lång, mycket lång. Lång. Jag flashar den konstigt. Två där. Han mår skit. Det är bara high defit alltså. Flashbang. Det är långt. Han har fått en blå eller? Han har fått en blå. Nej, långt. I långt. Okej. Rev. Flashbang dance. Okej. Jävla stroggerapen. Så ni satan homo. Jonas uppe letar. Vad fan heter han? Lampi majonesi typ. Ja, något sånt. Ingenting mot Argo bara, ingenting mot A. Lapp och Jonis heter han. Lapp och Jonis. Lapp och T-spawn, ingenting A. Lapp och Jonis. Eller nedre, täck 9, skräck 9. Det var skit. Två nedre. Klocka Xbox. En till. Onomas. Sista utanför B. Jag trodde han dog, what the fuck. Jävlar. Djurspray. Sprayfight. Han fick ändå bara 60 på det. Jag kan droppa. Ska jag droppa eller men? Nej, jag har ju fan 17 lök kvar. 1700. 1700 jävlar, det är för att löka. Nice. Nej men alltså nej. Jag har bara 37 i kev såg jag nu. Nej, jag ska på kev. En av dag har vi Sui. Nu har vi ingen långa. En Piggelin. Piggelin, topp med. Nej men alltså, nej! Jag dör nu, jag skiter i, jag är lack.
Vill du flasha över med dem? Ja. Okej, okay. Flasha nu. Ner, jag måste ner med, jag släpper lång. Slaget, ja. Fuck. Jag nejde smoker. Okej. Okay. Exports, kom kort. En grupp kort. Uppe kort. Jaha, fan att han får fast exports. Plant. Där står den. Jag ser inte honom innan. Den hoppar ner, tror jag. Det är skott. Alltså, fan, det är som han var topp med. Ja. Ja, vem var topp med? Han borde inte sett med honom springa där. Han var topp med. Han är legend. Jag kan få ett droppa. Jag är inte legend alltså. Missar 17 skott på ditt och botten. Har vi flash över mitt? Har vi flash över mitt eller någonting? Jag flashar. Bara flasha sönder mitt. Ja, bara ändå. Top mid, det HP. Kan gå kort då. Han kan vara låg nu, så du vet. En Xbox. Han tittar på HP. Piggelin är låg. Med AB. Kan gå ut med nu. Jag smyger på kort. Så han var ute för topp, med långhus. Så jag kan släppa AB eller? Släpp mot långhus. En är minst halva, en AV. Skämtar han? Hon ligger långhus till spawn. Nice. Att han håller den där. Jävlar. Lägger av åt honom. Jag lägger dem. Ta någon BR eller någonting nu. Någon eldras. Eld i berge. Spräng kommer. Ja, det tar. Nice. Back av. Kan dra kort om de har dött på sig. Vad är det där för små? Under det tycker jag. Nej. T-span. Två. Jag dinkar den. Två laska. Skelettmasken är dinkad och ful. Kobi. En Xbox. Kan vara på kort. Jag tror den upp på kort. Bomb close med. Flasha med. Kort. Baker. Close spot. Dövligt. Mid. Mid port. Bomb ligger ett set spawn. Mitt port tog. Håll ny sättspån. Jag vet inte om sista var CV eller något. Nej, min farsa är lång. Sista lång. Alltså. Pusha lång. Bomb ligger här alltså. Okej. Okay. Du ser en för mid eller om du... Ja, jag har inte pika någonting, jag kan bara close dig eller mig. Ja, det är din grej alltså. Jag tyckte jag hade en site eller ramp. Han har inte bomben. Han var för. Nej, va? Jag sprider mig lite så att vi inte blir... Han har inte tid nu då. Ja, han har inte tid. Jo, det är hans gugga så att... Han tog bomben nu. Han har inget tid. Nice. Bra jobs. Droppar avvändarna.
Lägg av den. Ta den där fyren du. Skjutning. Skjuter. Skjuter dem. Skjuter dem. Hora. En av ett toppen. En mid. Pan. På topp med piglin. En skadad. Men dö inte då. En mörke. En till mid. En i tunnel, en i tunnel, en i tunnel till tunnel. En AB, en låg. Det smakar tunnel. Ja men jag hörde steps. Sista var AVP. Ute B, ute B. Nice Arvid. Snyggt. Vi har en AB. Jävligt bra. Kan lägga. Ja, okej. Jag lägger en sus om de vill ha. That's a negative. Nej, det rullar han till tunnel, Morgan. CV-spräng från nedre. Brand. Utemid. Ja, jag brinner igen. Eller jag... på mid. Kan vara ute. Kan gå folk där, de har smått. Var är inne i B-sajt? Kommer fler ben nu. Tunnel folk. Flasha bakom dig. En till tunnel, oh. Bomb ligger B. Nej. Är ni smoken? Nej, kan man backa i smoken. Varför man... Åh! Här får man ha. Han är inte bomben. Känns på. Med port. Lill Mark sista. Minus 50, 60 kanske. Åh. Oh. Han står i mid och håller på. Han är CT-span håller på. Vad är det för jävla Tarkov? Kan jag gå till middörren nu? Jag är på middörren nu. Du borde bara typ springa iväg långt alltså, för han kommer typ ja, inte han, kunna... han har ingen tid. Om du sticker långt Arvid. Så han inte kan... Stick och brinn. Du kör ifrån. Lägg av utanför tunneln alltså. Bra jobbar. Och skit. Inget tog av den? Nej, jag trodde det skulle funnits. Nej, skit i den. Jag tyckte eftersom du sa Arvid, jag bara... Så... Jag fattar ingenting. Vem du heter. Sa jag Arvid? Ja, du bara ligga av utanför tunneln sen, Arvid. Du trodde jag menade typ så utanför från hans håll eller det var. Suvi. Tänk att toppen. Nej! Aj. En är kort. Smoke. En lower tunnel, en kort. Det var typ tre scouts eller någonting alltså. Två scouts minst. Fuck, kort. En kort. Kort driver på. Lite kort. Mera kort. Två med. Tre med. Har du dem eller pappa? Vad gillar smak? Ute med. Nice. Jävligt bra. Sista nice. Ta dem tillsammans. Jag har dem här springt vid.
Nice! Åh, oh, där! Hur vilt! Vilken jävla sätesider du, Garvin. Ja, verkligen. Vadå ty? Nice. Jag kanske menar en dålig... Vi klickbet igen. Men det är bra, du är konsistent. Ja, det är 2-3 minuter. Ja. Och jag blir distingerad.